fan gör han här? Vem är det? Det är Charlie. Aj, jag är inte hem. Hej Gloria. Hej. Gud vad vacker. Vad vill du? Jag vill låna din telefon. Går det bra? Telefon? Vill du låna min telefon? Ja. Varför det? Min son fyller år idag. Jaha, och? Ja. Jo, men du vet att pappa måste få gratulera sin son, eller hur? Det finns telefoner överallt. Jo, men jag kan inte stå där nere på teatern och skrika gapa bort i skjuts nu. Så länge sen. Hur mår din lilla familj? Och lilla Julia då? Lilla Julia. Ja, hon är på sitt rum. Hon förbereder sin flytt. För hon flyttar idag. Hon flyttar hemifrån. Hon är stor nu. Hon, ja, du skulle inte känna igen henne. Vad tog han vägen den där skiten? Jag hörde att du hade kastat ut henne efter några år. Mm. Lägg av. Det borde alla ha kastat ut. Då skulle du aldrig haft din son. Men du vill ju ha kunnat haft honom. Du stink. Jag brukar drömma om dig. När du har den där svarta klänningen på dig. Mm. Sluta, vi slutar. Så. Du är så jävla sexig den, Gloria. Julia, jag går nu. Och Charlie ska bara ringa ett samtal. Sen går han. Du ger fan! I det här vinet. Du? Det är Julias. Hon ska ha det ikväll. Hon flyttar hemifrån. Ring när du kommer fram. Lova det. Oh. And tomorrow. And tomorrow. Creeps in this at the base from day to day. To the last syllable of the recorded time. The way to dusty death. Out, brief candle. Glas. Julia. Förlåt. Ursäkta mig nu.
Skål. Var det Shakespeare? Ja, det är Macbeth. Jag brukar tänka på Orson Welles ibland. Äsch, jävla grill jag har i huvudet. Förresten, var du vuxen, Julia? Jag känner knappt igen det. Du har krympt. Säkert. Jag håller på och packar. Jag väntar samtal från min son Theo. Jag ska ringa ikväll. Tiden går så förbaskat fort, det är märkligt. Igår var han en liten bebis, idag är han nästan vuxen. Han också. Fan, tandborsten hinner ju inte torka mellan morgon och kväll. Har du fortfarande blå tandborste? Nej, jag har ingen särskild färg. Är du både här och en färg blå? Ja, jag vet att jag har bott här. Glorias var grön och min är fortfarande gul. Har du ingen kort på honom? Har inte Gloria visat dig det? Nej. Jag skickar massor av kort till henne. Det är klart jag har kort. Vänta och se. Här. Ska få se. Tio, min lilla Tio. Mitt första barn. Och jag är över 40. Vad söt han är. Ser du? Han har mitt födelsemärke. Det är fantastiskt. Här är 10, 2 år och 3 månader. Är det på fåre? Ja, fåre. Det var den tiden då Maggan åkte till Grekland. Och här. Det här är Leros i Grekland. Det här huset bodde vi, eller bor vi. Vad vackert. Nej, men hon fick för sig det där, så jag köpte det jäkla huset och sen började pendla. Stockholm, Ler och Stockholm. Det är ju en liten bit och det är ju inte gratis precis. Jag ska bara måla ihop till en liten utställning. Så kommer slå alla med en häpnad. Och sen ska vi flytta hem. Jävla haggen. Jag gick på det där. Nu har jag pendlat i nästan 2 års tid fram och tillbaka. Det är... teater på teater, turnéer. Så lite sprit förstås. Och ännu mer sprit. Varför? Som tack för hjälpen jag köpte det här huset. Hon knullade med en annan. Så här jävla strandraggare. Det måste jag hålla ut, eller hur? Men jag klarar inte det. Klarar om du vill klara det. Julia. Lilla Julia. Minns du? Om du visste hur ont det gör. Att längta. Jag vet att det gör ont att längta. Jag
jag går in på en scen så får jag den här tuppen i halsen. Jag är så jävla rädd att jag ska få fram ett enda ljud längre. Att det inte finns någon roll som räcker till. Jag har sån jävla lust att bara slänga mig ner på golvet och skrika ut. Fan! Nej! Livet får inte vara så här. Förlåt. Skrämde jag det? Jaha, jag skulle vara i smink exakt för 10 minuter sedan. Sitter jag och tycker synd om mig själv. Pappa kommer snart. Ja. Han skulle bara ringa och kolla om jag var klar. Tror du på Gud? Ibland. När du inte tror på Gud? Då vet jag inte. Nej, jag har slutat tro på Gud. Den jäveln han hjälper inte mig i alla fall. Så är det. Jag tror inte att det är så. Jag tror bara att du tror att det är så. Ja, han har inte visat något tecken till mig i alla fall. Nu ringer det, det är Theo. Jag tar det. Hallå? Yes? Yes, it's me, yeah? Of course I pay you. Hallå? Hallå? Hej, Maggan. Maggan, hör, lyssna på mig. Jag vill prata med Theo just nu. Jag har inte tid att prata med dig. Ja, men lyssna nu. Jag har en föreställning. Jag måste vara där inom kort. Maggan, kan vi inte göra så här? Lägg av nu. Låt mig bara få prata med Theo. Det är det enda jag begär. Theo, det är pappsen. Hallå? Gud, jag var så rädd. Jag orkar inte leva längre utan honom. Det går inte. Jag älskar dig, Charlie. Jag har alltid älskat dig. Jag stinker. Det luktar Charlie. Bara Charlie. Glömde din rock. Jag sparade den. Jag sparade en plats för dig. Håll om mig. Jag får aldrig lämna. Jag får aldrig lämna dig. Nej. Nej! Sluta! För i helvete, vad håller du på med? Hör vad jag säger! Fan, du gör mig tokig, vad fan också! Oh!
pappa Rolle. Men det är dig och Gloria som jag alltid har bott med. Jag var ersatt av den där jävla skiten. Gloria kastade ju ut mig och dumpade mig för helvete. Kan du inte förstå det? Det var Gloria som tyckte det. Det var inte jag. Jag ville att du skulle komma tillbaka. Hur många papper ska du ha igen? Jag vill bara ha dig. Hjälper de att säga förlåt? Jag vill inte ha dina ursäkter. Jag har inga förklaringar. Ja. Vill du att jag ska skicka en ny Pippi? Jag kan skicka. Nej. Jag måste tillbaka. Eller jo. Lägg den på lådan innan du hänger. Det var roligt. Förresten, du. Minns du? Vi hade en fin tid under den tiden. De här åren. Du och jag, Gloria. Gråt inte mer nu. Det gör vi nu. Oh, fan, jag har missat föreställningen. Fan ska jag hitta på? Kanske vill en bilolycka för man ska... Har något bra att komma med. Jag tror jag sticker till sjukhus och lägger in mig där. Begär något lugnande. Ja, det var så en bra utsikt. Jag tar det. Charlie, tar du livet av dig så slår jag ihjäl dig.